Jag heter Hajas Andersson, jobbar som guide här på Hembre Gård, har gjort i 5 säsonger, fiskat lax i 30 år. Erik heter jag, och laxfisket är ganska nytt, i min andra säsong, men annars så flugfiskar jag mycket hemma på hemmaplan där jag bor i Åre och runt omkring egentligen. Jag tycker fördelarna med att åka elmotorcykel är ju framförallt den är knäpptyst. Du stör ju ingen, du stör varken liksom människor, djurliv, noll. Sen förvånas jag över hur mycket man får med sig på det egentligen. Men vi har ju monterat på spöhållare, har med 2 stycken tvåhands flugspön som är liksom mellan 13 och 15 fot lång, och det är inga problem alls överhuvudtaget. Vi var ju ute och lagade mat utade med kylbox och sjöbräder och allt möjligt, inga problem. Och sen är just det att det är så jävla smidigt. Det går ju mycket, mycket fortare än att sätta allting på en bil, hoppa in och sen iväg. Så det är väl det tycker jag. Framförallt att just det är så tyst. Kontra en bil och välja motorcykel en vecka har varit... Jag kan inte se någonting som har varit negativt med det faktiskt. Det är en mobilitet och en snabbhet som är väldigt bra. Det är en upplevelse, måste jag säga. Det är roligt att åka. Man kommer snabbt fram. Kan köra på mindre vägar som man normalt sett kanske skulle behöva plocka ur grejerna i bilen, gå och lägga 10 minuter på att ta sig till vattnet. Och betydligt enklare, du får mer av det du behöver och sen så är det liksom... Så när vi åker runt och visar den här vallvisningen som det kallas, visa hela sträckan. Så efter mötet som vi har haft så åker vi runt så kollar vi på allting. Skulle man kunna göra det? Det går ju liksom... Vi har ju kört bredvid varandra i 40 km i timmen och kunnat prata med varandra redan där liksom. Det kan ju nästan så att gästerna kan ställa frågorna i transporten. Mm. Och det är ju, vi kör ju ungefär, jag skulle gissa att på ett dagspass så kör du säkert närmare 2 mil bil. Kan du göra det på el istället? Det säger ju sig självt, det är en gäst liksom. Man kan 5 göra det och lämna bilen här. Det är ju enorm skillnad på alla sätt och vis. Ja. Så jag tror att det skulle vara både uppskattat och förhöja hela upplevelsen också. För du kommer så mycket närmare allting liksom. Det blir något annat att kunna... Jag är förvånad över hur länge man kan köra, hur långa de håller motorcyklarna. Det har inte hänt mycket på min skärm där med batteriet. Det är bra. Och så man kan ladda den på en natt eller över en lunchpaus så har du ny fräsch batteri. Det är fantastiskt. Jag skulle gissa att du skulle kunna köra 2-3 dagar utan att ladda en sån här på om jag skulle vara som gäst och, alltså på ett fiske. Vi har ju inte upplevt något som helst problem med ösan som vi har haft. Kan krypköra fortfarande stabil, skön körställ och även liksom i lite högre hastigheter. Otroligt stabil, jättefin, känns säkert på något konstigt vis även om man åker på 2 hjul. Så känns det liksom, det känns tryggt. Jag vill också flika in saker kring ösans egenskaper som jag tycker är väldigt bra. Jag hoppas att folk förstår. Det är ju att på batteriet så finns det 12-voltsuttag och USB-uttag. Så den egenskapen hos motorcykeln tycker jag är helt sådär. Det är så enkelt som igår när ni fiskade och jag höll på med lunch. Och jag hade maten i en elektrisk kylbox som jag kopplade in. Så där stod jag och gick och allting var kallt hela tiden. Jag tror ju att hela turistnäringen skulle ha, allt inom friluftsliv skulle ju ha användning av en sån här. Dels i transportsyfte med prylar och allt vad det nu ska vara. Och även om det är en friluftspark eller klättring, alltså vad än det nu må vara. Om jag bara ser till det här som är då en gård där vi har 10-12 nya gäster varje lördag. Ganska mycket internationella gäster som flyger hit som tar hyrbil. Skulle vi ha några sådana här så skulle ju det vara, jag tror att de flesta skulle välja dem direkt, ärligt talat. Och just det att det är sjukt ljudlöst, enkelt, alla kan det. Har du cyklat så kan du ju köra en sån här mopedvariant som jag har haft de här dagarna. Då du inte behöver någon motorcykelkörkort eller någonting. Så jag tror överlag skulle jag säga, i all turistverksamhet skulle de kunna vara användbar.
Och fan så mycket roligare än att åka bil. Verkligen.